Tjena YouTube, det är Broski här och idag så har vi en mycket speciell video här. Men först vill jag bara visa två stycken klipp jag hade från Battlefield Hardline, för de var väldigt, väldigt coola var de. Och yes, det är så att vi kommer återigen, som ni kanske har sett i titeln på den här videon, kommer vi köra en giveaway eller en tävling eller vad man nu vill kalla det. Där vi kommer ge bort ett pris till värde av 400 kronor på online prepaid services. Och som ni känner till så är online prepaid services, de har MMO-codes som vi gjort väldigt många giveaways hos. Men de har också väldigt många andra sidor. De har Xbox Live-codes, PSN-codes, iTunes-code, Play-gift-cards, vilket är för Google Play och så. Och sen Amazon gift-cards. Så det är väldigt, de har väldigt många sidor och det är ett väldigt smidigt system att kunna köpa ett ett kort där och sen kunna använda det på Xbox Live eller PSN eller vad man nu använder i stort sett. Så det kommer helt enkelt vara så här att om man vill vara med och tävla i den här videon så ska man först och främst gå till deras Facebook-sida. Det finns en länk i beskrivningen. Ni ska gilla den sidan och lite senare så kommer ni också, eller när ni har gillat den sidan, så ska ni gå tillbaka till den här videon, lämna en kommentar, berätta att ni är med i tävlingen, ni har gillat sidan. Och ja, efter det så är ni i stort sett automatiskt med i tävlingen. Och efter en vecka ungefär så kommer vi lägga alla namn i en random name generator, där vi kommer välja en vinnare bara. Det kommer vara helt slumpvalt, men vi kommer kolla så att vinnaren har gillat Facebook-sidan. För har man inte gillat den, då kan man inte vara med och tävla tyvärr. Så det är ett väldigt viktigt steg, ni får inte glömma det. För sist när vi gjorde en giveaway så var det en kille som vann Advanced Warfare. Men det visade sig att han inte hade gillat videon som var ett av stegen. Så han kunde tyvärr inte vinna, vilket var väldigt tråkigt. Men man måste följa reglerna, that's the way it is liksom. Men det är inte så mycket mer än så. Om ni har några frågor så får ni jättegärna twittra till oss. BGL Gaming på Twitter heter vi. Och yes, det kommer bli ett stort LAN i helgen också. Vi kommer ge bort massa CS-skins och lite annat skoj. Det kommer vara på min Twitch TV. Twitch TV, fan vad skumt jag uttalar det. Det finns en länk i beskrivningen dit också. Så gå in och följ mig på Twitch TV. Och stort tack till Online Prepaid Services för den här tävlingen. Så yes, det var inte så mycket mer än så, utan tack för att ni kollade och lycka till allihopa. Ha ett trevligt sportlov eller helg eller vad det är när ni ser den här videon. Så tack för att ni kollade och peace out.